Okay. Hur ni där på klipp på ett nyhetsland. Och det har gått ganska bra. Faktiskt. Tycker jag själv att jag tycker att det har gått ganska bra. Men det har blivit lite tjockare slimet. Det har blivit ganska tjockt. Lite tjockare än vad det finns. Och om det här inte fungerar så har jag en extra ingrediens. Som ni får ta pitta lite av. Om det inte fungerar så är det bukkarbonat. Vi måste ha pyttelite bit, för det var det jag tyckte. Det är sånt som jag visade för oss. Jag ska köpa keto. Alltså, det kommer bli sand istället för slag. Jag håller på att säga på det med fingrarna, då kan det bara liksom bli någonting. Men det blir ändå slag, så jag styr här så. Man ska bara... video nu. Varför? För att jag gör det. Du borde börja när du har fått en subscriber. Eller subscribe. Man säger subscriber, inte subscriber. Ja, tror du att jag visste att du skämtade? Du visste inte att du skämtade. Du tog det seriöst. Jag vet, för att, vad heter det? För att du är ett pucko. Det var... Allting. Hallå! Ja.
ta lite avstånd från här, för det är bara lite kvinnor för nu. Jag kommer tillbaka till det här miljard. Nej, ni får inte komma tillbaka till det här miljard. Jag kommer inte ha så mycket skidor på mig. Men det här är min sista gång, så jag ska göra en till och med några skidor. Det är väldigt bra, en förlåt för det låter så mycket typ av perkel och typ hoppar när jag lägger strömmet här. Tänk mig att det är lite kint om det inte är jag går in för att det måste bli lite hårdare. Så också inte det sticker på min klar så mycket. Det här ser lyckats ut. Jag tycker att det är så väldigt lyckats ut. Hoppas att det blir lyckats då. Men jag tror att det här kommer hålla ganska länge. Mm. Känns som att det är väldigt bra. Det där är så viktigt mål. Kolla, här är lite slang. Tog lite. Det är lite av det. Av allt. Och jag tänkte att jag kan lägga det på blicken. Jag kan lägga det på blicken så. Nej. Så lyckades jag att lägga det på brickan. Men jag är väldigt glad. Så där. Mycket mer sanning. Här. Jag får väl låta det sjunka lite mer ut. Nej, nu fastnar det igen. Vad coolt. Kolla. Alltså, det här gör succé. Det var väldigt bra sanning. För att den var väldigt uppig. Och nu har jag fått tag på hur man gör eget hemmagjord. Bara med två ingredienser. Det kan vara fyra faktor. Eller tre om man vill ha. Liksom hållas det himmet. Man har ju bara det ljudet. Så där. Samtidigt fastar det inte sker. Nej, det var inte så klart. Nej. Så där. Så där. Det var nice. Inte nice. Inte nice. Får jag fylla lite. Det var ju väldigt bra. Bikarbonater var också bra. Att ha sånt. Det är ju det som fixar den så. Det låter ju sånt så här. Nu två ingredienser. Det hjälper mig väldigt mycket. Jag tror att jag kommer göra det här för så vi ses i förra. Please, ta inte mina kakor. Don't take my cookies.